Oh,
Tack så mycket. Thank you.
Tack så mycket. Ni som sitter här, så är ni. Mår ni bra förresten? Okej. Okay. Det är sittelord. Mår ni bra så säger ni ja, yeah, okej? Okay? Ja! Yeah! Så ja! En gång till. Ja! Yeah! Så, ge ni mig samt tusen kväll! Tush, so the cocaine.
Tack ni tappra! Kör lite mer Stones! Yeah.
ja. Passa gärna på att gynna dem med att vara kungar i barn ikväll. Även drottningen naturligtvis. Kör lite hårdare grejer. Sharp dress man.